Vet ni vad? Man blir väldigt trött av att hoppa i sängen. Nej, jag tror faktiskt att jag får lägga mig ner och vila en liten stund bara. Bara en liten stund, det ser så skönt ut. Här kan man. Vad gör du för någonting? Peter, tältar du i trädgården? Ja, men det kan man ju inte göra. Ja, men Peter, du är så konstig, va? Tältar i din egen trädgård, va? Vad är det här? God morgon, Gustafsson. Ja, god morgon på dig, du. Ja, det är inte jag som tältar, det är Findus. Jaha, ja. Det är inte du, det är din katt. Ja. Nej, men jag förstår. Ja, det liknar ju dig. Jag ska berätta hur det gick till. Det var så här, Gustafsson, att jag och Findus, vi var på vandring i fjällen. Ja, fjällen? Och när vi kom till Torneträsk, ja då blev vi jagade av en flock vilda vargar. Ja, det blev vi. Och sen fiskade vi och fick jättestora fiskar. Sen grillade vi på kvällen och åt, och jag blev så mätt så jag somnade. Det måste ha varit Findus som har rest tältet över mig, eller hur Findus? Ja, så var det. Fjällen? Vargar? Och kommer du med häxaxeln? Ja, just det. Det var något, jag vet inte. Jag vet inte vad det är för fel på den petsen. Du får inte låna ut sådana här saker som inte är bra. Jag tror den har bott ute i natt, Gustafsson. Nej. Du skulle kunna få låna tältet också om du vill ut och campa. Campa, det kan man inte göra. Och då kunde du ta med dig kossorna, de behöver komma ut lite. Kossor kan ju inte campa det. Nej, Pettersson. Nej. Nej då, Gustafsson. Men Pettersson, varför berättar du sådana ljughistorier för? Här finns väl inga vargar? Nej, men du vet ju hur Gustafsson är. Nu ska han ut på byn och prata om hur vi har det här på gården. Och då kan han ha en rejäl historia att berätta istället för att tälta i sin trädgård. Det är väl inget att komma med. Men Pettersson, vi har ju glömt vandra i fjällen. Ja, men vi kan väl ta här en tur runt gården och den lilla kullen då? Ja, men det kan vi göra. Hänger du på? Jajamensan. Ja, på med vandrarkängorna, nu sticker vi.